Chet! Du har inte ens duschat den i min kropp. Jag vill inte röra den. Den är äcklig. Gå och ta en dusch. Aj! Jag fick en stöt. Aj! Och nu fick jag en stöt. Bret, jag laddar upp. Kom an bara, Chet! Har du blivit Bret? Ja! Har du blivit du, Chet? Jag ska kolla. Läget? Ja, jag! God morgon, pojkar. Är ni här för lite frukost? Får ni mat hemma? Behöver jag ringa hem? Nej, fru Marcus. Någonting hände och vi har försökt fixa det, men vi kan inte, så vi måste erkänna nu. Barry, jag är Bret! Jag vet och jag beklagar verkligen det. Du förstår, fru Marcus, han är Bret och han är Chet. Och det är bara vårat fel. Jag tror jag hade någonting med det att göra. Det spelar ingen roll om vi inte får experimentera i husbilen längre. Bret och Chet är viktigare. För de verkar nog identiska, men de är unika och speciella individer. Ni har uppfostrat dem väl. Barry, vad är det du pratar om? Tacksamhet gäller inte bara på mors dag. Spring, Ronaldo. Så kafkaesk. Åh nej, din anspråksfullhet är kvar i min kropp. Njut av den.